Tja! Ja men tjena Einar, hur är läget? Det är bra. Härligt. Hörru, är du sugen på att jaga? Jag är alltid sugen på att jaga. Du, jag har fixat en fet jäkla drevjakt till dig på Björksund. Det är uppställning imorgon 7:30, det ska bli strålande sol och typ 12 plusgrader. Ja, det låter ju grymt ju. Imorgon är det lite tajt, men strålande sol och jakt, det kan man inte missa. Jag dyker upp. Då ses vi där. Grymt, tja! Tja. Ja, bra att veta. Ja, det tycker du nog vänner som jag rapporterar. Norr-söder. Vi har precis fått vårt pass. Vi sitter i norra änden. Passet är där uppe. Vi har som en liten dal ner till höger om oss, så att vi har bra skottmöjligheter där ifall viltet skulle komma där. Till vänster om oss har vi en passgranne, så det får vi hålla koll på. Men ja, det här känns rätt. Nu kör vi. Välkomna till ett nytt avsnitt av Jakt. Idag så befinner jag mig på Hånö och Björksund i Sörmland. Det är väldigt viltrika marker här. Jag känner till markerna lite grann sedan innan. Där vi jagar idag är räv, vi jagar rådjur, dov, vildsvin, kron och mufflon. Mufflon finns det gott om, så det hade varit himla trevligt att få några sådana pass. När jag kommer fram till passet så brukar jag alltid dels kolla såklart förbjudna skjutriktningar, men sen också sätta mig in i situationen av vart tror jag att viltet kommer att komma. Där sparar jag mycket tid om det väl hettar till och blir en snabb situation. Då blir man lite extra förberedd. Och sen sätta sina gränser i form av avstånd. Vart skjuter jag inte? Man sparar mycket mer tid och kan lägga extra fokus på att kolla vad det är för typ av vilt, om det är något skjutbart eller inte. Och framförallt sen ha stenkoll på att vi har hundar och hundförare och passgrannar. Så att, men nu drar vi igång. Snart kommer vi igång med drevet också. Och hundförarna har sett en hel del vilt på väg ut, så att bådar gott. Ett mufflon ligger hos passgrannen. 8 dov gick precis förbi nästa passgranne. Och nu har vi ett drev bakom oss i norra änden. I den här typen av väder, när det regnar ganska så mycket, så brukar doven kunna vara väldigt svåra att få upp och få dem att bli lätta på benen. Så att de trycker oftast ganska mycket, så det krävs lite extra av hundarna.
Men man hade ett fint hundjobb här bredvid oss. Några då som gick ut. En dovkalv. Vi kommer inte att kunna skjuta där om den inte går upp här. Ja, nu blev det där klassiska. Hundarna har fått upp en flock med dov och sen någon kalv som spritter iväg eller hamnar lite efterkälke. Och nu kom det en dovkalv på 15-20 meter, men mittemellan mig och Pascal, så att vi lyfter vatten. Mufflon och dov. En dovspets. Till passkydd på W2. Din spets ligger där uppe. V3 mufflonen ligger. Nu kom det en dovskovel, halvskovel. Och sen efter så var det ett mufflon. Och det var kvar. Jäkligt skoj. Riktigt skoj. Ja, när det gäller kulfång så får man tänka väldigt noga när det gäller vägar. Vägarna är oftast väldigt hårda så att kulan kan studsa om man drar en smäll längs med väg. I det här fallet så sitter jag ungefär 6 meter upp från vägen och sköt på kanske 10-11 meter. Så att det har varit väldigt, väldigt rakt ner. Så jag känner mig trygg. Ja, den är såten bruten. Är på lite? Ja, verkligen. Nu är jag jätteblött. Fantastiskt bra. Kanon. Grattis. Grattis, grattis. Ja. Här ligger mufflontackan. Så nu ska vi ta och passa den. Ta ur den alltså och sen bege oss vidare. Loss ner så här är lugnt. Så slitslig går bort. Ja, okej. Ja, det här passet känns lite mer som, vad ska man säga, lite så här älgmark. Mycket berg. Så jag måste verkligen tänka till extra noga nu så att vi inte har någon berg som kulfång på något vis.
Annars är det väl ganska så öppet ändå. Tallskog. Drevet kommer komma så. Och vi sitter på en liten bergsklack så vi har bra kulfång. Rakt ner i princip. Och sen är vi lite grann åt sidorna men begränsat. Enligt prognos så ska det regna exakt hela dagen. Men det ska sluta ungefär vid 17. Så att det är väl lagom när man har satt sig i bilen och på väg hem. Nu är hundarna släppta och det är upptaget på en gång. De säger att det går hitåt. Det verkar som att det alltid gör det. Men det har ju stämt. Vänster, vänster. Det där är ingen kalv. Nu kommer en dov och vi skjuter ju dovkalv. Vi skjuter dovspets och hondjur. Då ska det vara flera och sen så skjuter man den minsta. I det här fallet, ja, det är nog ett smaldjur, eller var nog ett smaldjur. Men ja, lite svårt på. Jag hade bara en gång förstoring nu så att lite svårt att säga hur pass stor den var tyckte jag. Så att jag avslut. Nu sköt passkranen på någonting. Fint drev. Då är den här såten bruten och nu får vi vidare till nästa såt. Vad sa du? Räv. Räv? Ja, nu har hundförarna dragit igång och vi har fått ett pass ner med sjökanten. Det är uttaget en del i vassen här så man ska kunna komma åt ett skott och framförallt kunna se viltet där. Vildsvinen framförallt brukar kunna vilja gå längs sjökanten så att jag tror att vi står bra här. Där får vi inte klämma sen. Jag har precis släppt hundarna och det är lite svårt att höra med tanke på regnet men en hund är i alla fall igång. Nu ska jag bara hit också. Man hade ju kunnat ta badbyxor idag. Och armpuffar. Och nu kommer ett gäng med dovhundar och kalvar. Inte alls långt, 20-25 meter, men jättetätt. Inget skottläge helt enkelt. Men de är kvar i såten. Ja, och en del av er är ganska pryltokiga. Och den här dämparen, det är faktiskt en dämpare som jag kommer att testa den här säsongen. Eller min första säsong som jag kommer att testa den här. Och det är en ljuddämpare som är helt 3D-printad i ett stycke utav titan. Riktigt schysst dämpare. Inte allt för stor. Syns inte allt för mycket i kikaren och väger bara 326 gram.
Men mer om dämparen kan ni läsa på Jaktjakts hemsida. E29, dovkalv ligger, hind och kalv går norrut in i såten. Vi hörde att vårt drev på gång rakt söderut längs kanten, där vi står. Och då kom det en hind och kalv först, på lite längre håll. Och sen var det förmodligen en kalv med den gruppen då, som stack av lite grann och ställde sig på bara 15 meter. Det gick jättebra. När det blir som på många drevjakter kan det vara, vissa pass vara väldigt trånga. Och då vill man kunna skjuta med, många använder rödpunkt. Jag använder ett sikte som har en 0,75. Lite lägre än engångsförstoring. Som går att vrida upp till 6. Är det jättetrångt då kan jag dra ner till 0,75 eller ha på engångsförstoring. Och ha då bägge ögonen öppna. Såten är bruten. Det har varit en dovkalv för mig. Nu ska jag gå fram och kika på den. Ja, jäkligt kul. Ja, nu har jag slängt i oss lite mat i magen. Otroligt fin jaktstuga. Varmt och skönt och riktigt god mat. Och en mysig jaktstuga med troféer och allting. För den som vill komma och jaga på Hånö och Björksund finns det flera möjligheter. Markerna ligger endast 1 timme söder om Stockholm. Och här finns en jaktklubb och en tjejjaktklubb. Samt möjligheter att köpa platser. Det anordnas även fågeljakter och simulerade fågeljakter i form av ledvidskytte. Hånö säteri erbjuder även konferensverksamhet och korttidsboenden. Perfekt för dig som vill kombinera nästa konferens med lite jakt eller ledvidskytte. Ja, det här passet är betydligt öppnare. Vi står i en åkerkant. Alla har postat i åkerkanten här. Vi har en väg som går rätt över. Inte jättetrafikerad, men kan komma någon bil säkert. Bra kulfång. Åkte väldigt mjukt i backen här nu, så det är positivt. Men det kan bli lite dryga håll. Fan, det var andra byxorna hade tuggummi. Det är inget tuggummi under skosulan som är kalon, eller? På den här marken så får vi skjuta räv, rådjur och då är det kid och spetsbock. Man vill spara de större bockarna och getterna vill man ju såklart spara. Mufflon, då är det lamm och tacka och sen finns det även möjlighet att kunna skjuta någon större bagge om man vill det. Kronhjort, då är det hind och det är kalv. Och sen är det handjur upp till 6 taggar. Och sen dovhjort. Då är det kalv och det är dovspets. Och sen skulle det vara fler hondjur så är det minsta hinden då. Vilket förmodligen är då i så fall en smal hind. Men i regel så kommer de med någon kalv så. Hind och spets.
Alltså B78. Sköt på en spets. Och det låter som att den ligger där uppe på berget. Ja, hoppas det gick bra. Först dök det upp en hind. Sen kom en spets bakom. Och de kom in på jättenära håll. Så att jag hoppas spetsen ligger. Det känns bra. Nu rapporterade hundföraren att det gick en ensam större gris åt det här hållet. Och precis då så såg vi bort i skogskanten hur det gick en ensam gris. Men omöjligt att säga om det var en galt eller sugga. Vissa känner säkert igen er i känslan efter att man har skjutit mot vilt, förmodligen på ett vilt, som inte har lagt sig och man är inte 100% säker på att det ligger. Jag har en god känsla för att den ligger. Skulle det vara så att den inte gör det så har vi bra eftersökshundar och gubbar här på plats som kan gå på det där med friska hundar. Men ja, känslan är aldrig rolig förrän man vet svart på vitt att det ligger. Så att, men just nu kan vi inte göra mer än vad vi gör. Vi kommer bryta ungefär 10 minuter nu. För nu har hundförarna gått igen det mesta. Då får vi gå fram och kika lite grann. Men vi ska inte gå för mycket i spåret utan vi kan gå fram och kika lite grann. Om vi kanske ser lungblod eller någonting som indikerar på att den ligger död. Mats till Einar. Kan jag gå upp lite lätt och kolla eller ska jag vänta in dig? Ja, det var skönt. Den ligger precis som vi hoppades på och trodde. Vi satt precis här nedanför. Tyckte att det lät när den gick omkull och andades kraftigt. Så att fast var kul. Även fast den där strålande solen som Video-Viktor utlovade inte riktigt syntes till så kan vi summera en fantastisk jaktdag med ett trevligt arrangemang, väldigt mycket vilt på benen och för min del 3 fällda vilt. Det brukar ofta gå som hundförare, så idag var det trevligt med lite ombyte. Att som passkytt höra hur drevet närmar sig, hundskallen allt starkare och en puls som ökar i takt med att viltet närmar sig. Ja, det är något man aldrig kommer tröttna på. Ja, det var den här jaktdagen på Hånö och Björksund. Riktigt lyckat. Jag har haft turen med mig idag. Tack för att ni har kollat och kommentera jättegärna hur din drevjaktspremiär har gått. Det vore himla kul att veta. Hoppas att ni gillar det ni har sett. Så ses vi snart.